Jag tycker tomten ska få en applåd. Och en ovanligt trevlig polis det här. Och så har du med en stor julklapp, Torbjörn. Ja, det har vi för att vi tycker att du sköter dig så bra här och publiken ska få en julklapp. Så ett mycket värdefullt paket här. Nej, men vad kul! Det uppskattar jag verkligen. Nu är det ju lite svårt att fördela julklappen här, Torbjörn, så att jag tar väl hela paketet själv då. Ja, du. Och titta här. Här händer någonting. Jag skulle ju få den. Ja, men det kan vara lugn. Han kommer få sig en bra överraskning, kan jag lova. Jag tror vi låter honom öppna paketet. Vad är det för typ? Ja. Oj, oj, oj! Höga byggnader, trappor och så vidare.